då ska vi ta och kika in Omex 30 och SP500. Och det är för den 20 maj. Vi tar direkt här SP500. Jag har tagit line charts därifrån. Vi gör så här. Därifrån till dit. Vi har inte stängt under den, men så kan vi se så. Vi har ju svansat under den där, och men vi har i alla fall gjort en close ovanför. Ja. Vi får se nu. Jag pratade om kanske skulle vara en ABC. Sen kan också vara att här är en, två och tre. Och sen alltså en fem sekvens våg upp nu då. Men ja, vi får se. Det kan vara också att det bryter ner. Och det är den här botten på runt 28.00 som ja, så länge vi är ovanför den, även får så här små rekyler och ja, så finns hoppet på att vi ska vidare uppåt nu då. Men sen är det ju som här nu, alltså vi har ju som man kan se här nu, alltså det har varit väldigt gröna candlesticks. Det har ju köpt upp väldigt, alltså det har ju gappat ner och sen har det ju closat högre då. Så det menar jag alltså att det är ju köpare som är på gång där. Av de här, alla de här exempel, så är det ju bara två röda dagar. Så kika lite på volymen nu då, för nu är det ju stängt nu då. Vi har haft hög volym där den 13, yes. 7 där. Hade det varit lite sådär, så här stora volymspikar så när det blir rött, då hade jag blivit lite mer orolig, men det är det. Det kan också vända ner här. Vi får se lite vad som händer. Sen kan det också vara att det här är alltså fem sekvens våg neråt. Alltså att det är 1, 2. Att det blir 3 neråt och som 4 och så vidare. Det vet vi inte. Det är ju det. Det jag säger med Elt Wave. Ja. Just ja, vi ska ta och kika in lite på hiken. Jag har slagit om den då. Så vi får se vad som händer imorgon. Sen är det ju, det är ju måndag idag och ja, i parentes här, utbrott, alltså både upp och ner. Jag har ju märkt det att det är, ja, det är inget jag litar på. Och nu menar jag alltså att det kanske har varit utbrott neråt nu då, men det är alltså fortfarande, vi håller den här botten på 28.00, så ligger jag kvar i alla fall på uppgång. Tar vi EMA 100, så har vi ju haft lite som motstånd och stöd och sånt. Det är som en sol, får man tänka här nu, och vi gick ju dit ner och gjorde en close där i måndags förra veckan. Vi är ju, ja, så yes, yes, yes. Det är som vanligt. Jag har glömt något, men vi ska kika in lite på Ultimate. Sen alltså, det är ju ingen sån här jättedropp, exempel som här, ja, typ då. Det är lite zigzag och så länge vi är ovanför, som man kallar, ja, nolllinjen då, kan man säga, så är det ju positivt. Men jag kan också vända ner. Vi går in på en timmes. När vi droppar ner här så fick vi en positiv divergens. Och det kan också vara att det går ner. Vi gör ytterligare lägre botten. Men gör en högre botten här. Så kan jag säga här. Vi kan förlänga den. Får vi se om den bansar på här. Den kan vi ta bort, den lilla skiten där. Jag kan kika lite på 4 timmars. Så vi får se lite vad som händer. Det kan vara så att
Att vi gör en lägre botten och får högre här nu då. Vi ser så vi tar mäta, vi tar därifrån till dit. Det är alltså 152 punkter. Så vi ser därifrån till dit. 90 punkter. Jävligt snyggt. Nu är jag på 4 timmar snart och kikar. Och det är ju 6 candlesticks. Därifrån till det på 3 dagar. Det är mycket 30 cykeln som kommer in där, som jag brukar prata om. Så vi ser daglig upplösning. Om extra 30. Vi ska se, vi ska ta och hiken har slagit om där. Så vi får se vad som händer imorgon. Kikar man på 2 dagars så är det ju fortfarande rött då. 2 dagars marken här så är ju för, ja, förbannat bra. Så vi ser. Ja, jag är fortfarande osäker med den nya versionen ja, på real time. Jag har inte riktigt haft tid att sätta mig ner och kika så, men jag lär mig något nytt varje dag. Vi kan ta och kika lite på Ultimate. Vi har ju gått ner på, kan man säga, ja, låga värden här. Och här var det ju köpläge. Där kan det vara köpläge. Ja, vi får se. Och det är högra toppar bottnar, det korta. Så den på 15,53-ish nivån. Ja, så länge vi inte går under den så kan man säga är det ju positivt. Yes. Vi tar en timmes. Vi har ju fibbat därifrån till dit och gick ner till den fibbnivån där på 15,83. Så vänder det upp lite kort där. Så vi ser, vi ska ta och därifrån till dit. Det har ju mätt förut, men i alla fall 42 punkter. Så vi därifrån till dit. 32. Så 30 och ja, kom in där. Väldigt fint. Det är väldigt korta nu, så vi har gjort höga toppar och bottnar, så det är ju den här botten som är, ja, sticker ut för mig nu och vi får se lite vad som händer imorgon. Skulle det bli en grön dag imorgon så det där med måndagar och alltså utbrott både upp och ner, det är ingen jag litar på. Men det går vi över nu 16-15. Så anser jag att det är väldigt bullish. Sen är det om 1, 2, 3, 4. Men 4 går ju ner förbi våg 1. Så det kan ju också att det är 1, 2, 3 då. B-våg. Att det är alltså A, B senare. Vi ska se lite. Kan jag se här. C-vågen brukar ju vara lite kraftigare. Brukar gå lite längre. Nu har jag tagit av vågen då. Så skulle det bli en flush ner då. Ja, då borde vi gå förbi. Alltså 14,87. För att hitta in någon botten och kanske troligen vidare uppgång då. Men vi ska se här. Vi ska fippa därifrån till dit. Så 14,54 om det så blir nu att det
Det blir en väldigt trycka neråt nu då. Eller 1500 nivån, men ja, 1450-ish nivån. Det kan bli väldigt intressant. Gå in med Ultimate på en timmes där. Vi har gått över den där, just ja. Bra, bra, bra. Kika in lite på 4 timmars. Det är det, vi kan gå ner. Ta ut den botten, gör en lägre. Men här, högre bottnar. Hur är det på en dagars? Just det, kikar vi av. Så det kan ju vara någon positiv dividend som börjar då ske här. Yes. Bra, jag nöjer mig så. Men jag ligger fan kvar för uppgång. Ja, jävlar, vet du. Sista har gått åt skogen, det kan jag känna. Men det är som SP500. Jag pratar ju om att det kan ju tryckas på så man blir helt övertygad om att vi är en ny bulltrend. Så får vi se, alltså med den här rekylen. Alltså det kan ju vara värsta köpläget här nu då, som jag har köpt då. Att vi ska vidare uppåt. Sen kan det vara också att det är ju hissen ner. Så vi kan ta 2 dagar så. Här är jag, kollar lite nu på om längden på, om det skulle vara en ABC nu då. Så borde ju gå förbi A-vågens längd. Så fippa lite också här. Mm. Intressant. Och nu skulle gå ner typ runt 27, 25, 24 ungefär där. Men det där, det är, alltså man, kikar man lite här som den vågen ner och sen den rekyl upp, men för jag menar den här reaktionen, alltså det går väldigt ihop fint med de här topparna som jag har visat. Alltså det, bryter vi den botten nu, ja, då kan jag tänka mig att det blir en liten vattenfallsscenarion alltså. Så så fippa därifrån till dit. Så har jag 27, 24 ungefär. Och men det där, intressant med 50% också på den här vågen ner och vågen upp nu då. Runt 26,50. Yes. Bra. Ja, jag nöjer mig så. Hörs vi vidare veckan så. Yes. Ha det så bra. Hej svejs.